En gång när jag lärde mig något nytt. När jag var 1 år kunde jag sjunga Broder Jakob på franska. Jag lärde mig efter mamma, men nu kan jag inte. Jag kan ryska från Call of Duty 4, Modern Warfare 2. Nikolaj är ryssare och man räddar honom på Call of Duty Modern Warfare. Och han finns också på Call of Duty Modern Warfare 2. Och jag kan tyska från Commando 3, Destination Berlin. Där, det är också ett dataspel.